Säg, är du rädd för vägen du ska vandra? Du dör ensam, det gör ju alla andra. Och att du grubblar och är ängslig för betyder ingenting, du bara dör. Ska i tro att du har levt förgäves. Du grävan får sin lön när graven gräves. Ja, till och med prästen tjänar lite grann på yrkesmässigt prat vid gropens rand. Slipper höra arvingarna tvista och diskutera priset på din kista. Och gör detsamma, furu eller ek. För inte slätt vid fuktig väderlek. Ladies and gentlemen, Edwin Cyber. Ruben Nilsson.